uppfattar jag. Socialutskottets betänkande 36, vårdfrågor. Här yrkas bifall, den heter inget annat. Nej, den heter bara så. Okej. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Kristina Nilsson med flera, SMP, dels till reservation 2 av Karin Rågsjö, V. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, reservation 2. Kammaren bifaller utskottet, men Jasmin Bladelius begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Bifalls till motförslag, reservation 1, reservation 2. Kammaren bifaller reservation 1, men Karin Rågsjö begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för reservation 1 av Kristina Nilsson med flera SMP som motförslag i huvudvoteringen om socialutskottets betänkande 36. Rösta nej för reservation 2 av Karin Rågsjö V som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 100 ja, 24 nej och 179 avstår. Kammaren har utsett reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag. Rösta nej för bifall till reservation 1 av Kristina Nilsson med flera SMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 178 ja, 101 nej och 24 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag.